Okej, hallå i rutan från Kajutan. En liten rapport bara. Det är väldigt svårt att hitta korrekt information om vad som pågår i Ukraina-kriget. Men hitta lite information här där man säger att nästan alla Ukrainas stridsvagnar är förstörda. Och då pratar man om Leopard 2. Stridsvagnar som Ukraina fått från Polen, Tyskland och Portugal, att de är förstörda. Det hävdar i alla fall Rysslands försvarsminister Sergej Shoigu. Eller Shoigu, jag vet inte hur man uttalar det. De flesta NATO och NATO-allierade länder har lovat att skicka Leopard 2-stridsvagnar till Ukraina. Ett av de länderna är Sverige, som utlovat 10 enheter utöver då 50 stridsfordon, 90 som redan syns i Ukraina. Men det är oklart om de här 50 kommer fram till fronten. Det är ingen som vet och där står vi. Vi ska se om vi kan scrolla ner här. Den här ryske försvarsministerns utspel, den hånas från ukrainskt håll. Shoigu kallas för renskötaren, vilket anspelar på hans uppväxt i den ryska sibiriska tajgan där han som barn skötte om renar. Ukraina har erkänt att man förlorat ett flertal Leopard 2 och ett ännu större antal Bradley stridsfordon, alltså de amerikanska. Förstörda fordon har till och med bilddokumenterats av Ukrainas militär. Vi ska se här om vi kan titta på lite av hur det ser ut. Då fungerar inte min scrollfunktion. Vi kan gå in här, ska vi se. Där, och så går vi dit, och så går vi dit. Så här ser det ut. Jag vet inte om det här är en Abrahams eller om det är en leopard. Men det finns bilder lite varstans där det ser ut på det här viset. Utbrända. Och då kan man ju även utgå ifrån att personalen inuti de här har mist livet eller blivit svårt skadade. Det är fruktansvärt vad som pågår. Men sen har vi ju då västerländskt håll och från ukrainskt håll så säger de att det är inga förluster. Inte i närheten av så stora som Ryssland hävdar. Och exakt hur stora de är istället skulle, ja det är oklart. Ukraina har de senaste veckorna allt mer desperat vädjat om fler och modernare vapen från västmakterna. Bland annat har man ju efterfrågat stridsflygplan, bland annat F-16. Man har även efterfrågat JAS. Men det är också välkänt att den ukrainska motoffensiven absolut inte går som väntat, utan de ukrainska trupperna har gjort små, små erövringar i förhållande till alla förluster. Senaste siffran jag hörde från Scott Ritter, och det är en uppskattning, det är att 350 000 ukrainska soldater har mist livet. Och det är alltså mer än vad USA förlorade under hela andra världskriget. Och här står svenska politiker och tycker att det här ska vi fortsätta med. Det här är bra. Jag fattar ingenting. Ja, tack för mig. Jag är i kajutan. Det regnar om vartannat här. Det är inte speciellt skönt sommarväder. Det är ja, 14 grader. Just nu tittar solen fram, men alldeles nyss när jag skulle gå en bit här från affären och ner till båten, då blev jag sjöblöt. Då kom det en riktig sån här dunderskur. Och jag har fått ösa ur kölsvinet, länspumpen hann inte med. Så det är som det är. Men, vi hörs i rutan igen och tack för att ni tittar. Ha det så bra. Hej så länge.